vi äger ju stort sett ingenting själva, utan allting är ju på avbetalning liksom. Allting är på avbetalning. Mm. Resursbank, Vasakredit. Ja, det är den berömda dammsugaren. Den berömda dammsugaren. Mm. Det här är en hel liten golfbil ser ut som. Hur länge sedan var ni köpte den här då? 3 månader sedan. Men de här är inte helt gratis. Nej, den kostar 20 000. 20 000? Vi tyckte väl att vi hade behovet så att säga. Så kunde man få den på avbetalning och då var vi där igen liksom. Jag måste bryta här. Kan jag bara få gå iväg och lugna ner mig en stund? Alltså jag vet att vi har haft jäkligt, alltså att du har haft dåligt med pengar, men jag har liksom inte insett för ett halvår sedan hur jäkla illa det är egentligen. Liksom. Jessica har legat vaken på nätter i ett par års tid liksom, och mått dåligt över. Och... ja, jag börjar få en rätt tydlig bild i alla fall. Mm. Den här dammsugaren kostar er nu nästan 1 000 kronor i månaden. Så totalt så har ni vandrat er längre och längre närmare branten och den ekonomiska avgrunden. Och ni har skulder på 1 528 500 kronor. Alltså jag tänkte bara, uff, fy, är det verkligen så mycket? Vad har vi gjort liksom? Vart är alla de här pengarna liksom? Paus bästa spartips. 1. Hur man reser. Planka eller köp. Det är bara att gå efter folk på tunnelbanan. Och en sak. De här väktarna får faktiskt inte ta dig om du går bakom någon annan. Det är bara SL-kontrollanterna som kan göra det. Det har jag lärt mig. Okej. Okay, budgettips 2. Jag vet inte. Jag är inte så bra på det med budget uppenbarligen. Men jag kanske kommer tillbaka och ger budgettips. Alltså jag tror att jag hade gått under och hamnat i en så här djup depression om jag skulle gå till ett 9-5 jobb 5 dagar i veckan. Nej, fy fan. Min största mardröm egentligen är ju så här, att gå upp vid 8, så här, inte hinna fixa sig ordentligt, knega och stå där och svettas. Och sen komma hem och stäcka på en falukorv. Nej, åh fy. Är någon av er som har hamnat hos kronofogden då? Nej. Inkasso? Inte vad jag vet. Jag får inte posten hit. Jag står skriven hemma hos min mamma. Ja, men då får du se till att ha eftersändning. Mm. Vad är det för skitsnack att bara säga att jag får inte posten hit? Nej, men jag har ju tänkt att jag ska adressändra, men så tappar jag bort adressen och så... Vet du inte vilken adress du bor på? Nej. Då förstår jag att du inte har koll på ekonomin om du inte ens vet var du bor. Nej. Och Emma vet inte heller var ni bor. Nej. Så det är här ni sitter och grunnar på var ni bor någonstans. Jag vet inte om jag ska skratta eller gråta. Nej. Jag trodde vi kom hit för att hjälpa er med ekonomin. Vi får börja med att ta reda på var ni bor någonstans. Ja. Vad ni har för adress. Ja. Nej, det är... Sovrum. Har ni köpt ny tv eller är det en annan tv som är ny? Det är tvn i vardagsrummet som är ny. Tvn i vardagsrummet nu? Ja. Okej. Okay. Den köpte jag för att vi ska komma ut från sovrummet. Eftersom att vi spenderar den mesta tiden här inne tillsammans och kan... gå varandra på nerverna. Ni får inte tid att prata så mycket då, eller? Hur kommer det sig att ni inte diskuterar det här med... Ja, jag vet inte varför jag inte pratar. Jag har försökt ta tag i att jag vill liksom hjälpa till. Jag vill veta vart pengarna går. Ja. Men den gången slutar det med att vi bråkar. Så att, jag vet okay. Inte. Okej, okay, bra. Jag tror jag har fått den informationen som jag behöver. Bra, men då tycker jag vi går ut. Jaha, och hur går snacket här hemma då, mellan dig och Emma? Om ekonomin? Ja, om ekonomin. Ni pratar ingenting om det. Vad vill ni göra med livet då, resten av livet? Flytta till hus och... Vi har ju varit ute och tittat på hus. Men vi vet ju att vi får inte ta någon lån. Men hur fan... Vi har varit och pratat med banken och kollat vad... Men det är väl klart att ni inte kan ta någon lån. Ni lever ju uppe i det blå om ni är ute och tittar på hus samtidigt som ni inte ens kan betala hyran på 4 900 på det lilla huset som ni hyr. Ja. Det är det mest befängda jag har hört. Jag fattar inte varför de inte har privatekonomi i skolan alltså. Jag tar med mig det där. Vi får ta tag i det här med adressen sen. Mm. Just nu så vet jag varken ut eller in. Mm. Varken Emma eller Pontus verkar ha någon koll överhuvudtaget. Och Pontus berättar för mig att han inte ens vet vilken adress de har hit. Alltså deras egen hemadress. Uppriktigt sagt så tycker jag det är beklämmande. Och med det sagt så är vi helt redo nu att titta på en första budget. Hur mycket alkohol blev det? Det var en hel del alltså. 55 liter cider i månaden. Okej. Okay. Det är nästan en
2 liter om dagen? Ja, fast nu är det uppdelat på helgerna bara. Så. Är du alkoholist? Nej, det vet jag eftersom att jag har varit nykter några helger och provat. Va? Ja, hur mycket får du ut varje månad? Alltså jag kanske får ut 10, 11. Mm, efter skatt? Ja. Mm. Och sen hyra på 4 och 5 då? Mm. Då har du 5-6 tusen över. Vad gör jag med pengarna på? För när jag får pengarna så betalar jag oftast inte räkningarna först. När jag får pengarna så går jag ut istället på krogen. Mm. Och då försvinner en del pengar. Och sen efter det så vågar jag inte kolla bankkontot. Och då kanske jag går på stan efteråt när jag typ mår lite dåligt så för att fylla ångesten. Du går på krogen och sen för att dämpa ångesten så shoppar du kläder? Ja. Har du aldrig funderat på att betala hyran först? Jo, jag har gjort det många gånger. Och sen gå ut om det blir pengar över? Så ska man göra egentligen. För att det som jag såg här det var ju att du hade fått först en vanlig hyresavi som inte betalades. Sen tog det ett par veckor, sen fick du en påminnelse. Mm. Och sen kom inkasso och då såg du till att betala den. Hur har du klarat dig så här länge då? Jag har alltså hela tiden klarat mig med nöd och näppe. Alltså hela tiden. Att det liksom blivit precis. Men nu har det runt över. Nu, nu finns det. Alltså mina föräldrar vägrar låna ut. Mm. Ja, har du skulder till dina föräldrar? Ja. Hur mycket då? Till mamma är... Jag tror att det är ungefär 18 000. Mm. Men är hyran betald i dagsläget nu då? Inte den som skulle ha betalt förra veckan. Så är hyran inte betald nu? Nej. Så det du har gjort här det är betala förra? Betala förra. Du ligger efter med en hyra? Ja, jag ligger efter med hela tiden. Vad ska du göra om du inte har någonstans att bo? Jag har ingenstans till vägen då. Du verkar liksom helt uppe i blå om jag ska vara ärlig. Ja. Har du tagit några sms-lån? Ja. I vilket sammanhang tar du ett sms-lån? För att betala av det här. Du har tagit sms-lån för att betala de här blankolånen och de här krediterna. Mm. Och sen, vänta, innan du går vidare, hör du inte hur det låter? Jo. Jag tror nästan jag aldrig har hört det förut. Någon som tar sms-lån för att betala andra lån. Jag visste inte vad ränta var heller. Alltså för kanske ett år sedan. Så jag fattade inte vad ränta var för någonting. Du måste ha sett det på alla betalsavier. Det var till slut pappa som sa till mig, han frågade mig, hur mycket ränta har du egentligen? Alltså vet du om det? Då sa jag det, vad är ränta? Det är kostnaden för att få låna pengar. Ja, för att de ska kunna gå runt och tjäna på det. Mm. Yes. Okej, Anders, hugger vi igång på en gång. Du kör hockeybilderna i köket. Mina hockeykort liksom har ju följt med mig. Men jag kände liksom att jag var beredd på att sälja dem. Tackar så mycket. Men så fick jag ju se de här som skulle köpa min tv och mitt surround och det här då. Tjena. Hallå där. Hallå. Jag hade ju på känn att jag skulle inte få ha dem kvar. Men jag var ju inte beredd på det mentalt. Kanon. Okej. Okay. Då har vi lite att plocka ihop dem. Ja. Ja. Och så kvitton. Jag känner att jag vill inte vara med. Nej. Under det här. Jag förstår det. Okej. Okay. Ja. Gör så. Ut och dampa allt. Balkongen så. Jättebra. Ja. Det var här du gör med det. Hur är det? Jag tror inte jag klarar att se mitt Xbox med Blazer försvinner i orgen till det. TV:n är skitsamma. Och surroundljudet är skitsamma. TV:n och surroundljudet är okej. Det är skit jag är. Med Xboxen och Playstation att spelarna är billigt. Jag orkar fan inte mer. Alltså jag förstår att det är otroligt tungt här. Det är ju en riktigt stålbad som vi går igenom nu. Jag klarar inte att se det att de åker. Men jag klarar inte det. Vad är det du känner? Att de, du måste ha kvar dem för att... Nej, men det är liksom enda hobbyn jag har. Jag har inget annat. Det är det enda jag har. Men det är inte det enda du har. Du har ju Maria, du har barnen, du har otroligt mycket mer än så, eller hur?